tack kära landsmöte, där fick jag sista ordet. Jag är glad för det. Akershus har ett stort press och detta gäller också på Jorasee och detta gäller också Ås kommun som jag kommer från. Det är kanske någon av er som känner till Ås kommun, kanske någon som har bott där också. Norges enaste universitetsbygd. Och inte för att skryta, men vi har också bland landets bästa matjord. I Ås så kämpar vi hela tiden för att kunna bygga på andra städer än matjorden vår. Topp kvalitet matjord har vi runt om i kommunen och inte minst helt upp till Ås centrum och vid järnbanestationen. Och även om det finns kommunstyrerepresentanter i Ås som inte är så upptagna av jordvärn som det vi är i Centerpartiet, så är det faktiskt så i Ås att de allra flesta i kommunstyret skönner viktigheten av detta med att ta vara på matjorden. De flesta förstår att matjord i Ås är viktig för att kunna producera mat, men också att det är viktigt för det vackra landskapet vårt och för identiteten vår som en grön universitetsbygd. Och inte alla vill bo på tågstationen, även om det är det vi blir bett om. Vi ska istället för att bygga på städer där det inte är matjord, så blir vi hänvisade till att bygga ner matjorden vår som ligger rätt runt centrum. Inte alla vill bo där, inte alla kan bo där, det är inte plats. Och i Akershus så lever vi våra liv, vi vill inte bo på tågstationen allesammen. Hvis Akershus ska kunna ta emot den enorma växten som är förespeglad framöver, så må vi få lov att bygga på andra städer än på tågstationen. Ja. Det är inte säkert att bussen brukar diesel om 10 år, och vi må få lov att mena att matjorden och den gröna identiteten vår är viktig. Och vi må ha ett starkare lovvärn för matjorden vår. Tack. Då är det så att vi är dessvärre 11 minuter över det.